Stanna, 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 stanna. Det är antalet av där Usmav och hur skjuter på mig. Han åkte iväg. Här är den. Vad har de? Enfas, Obir, Hazardus med Kevlar 3, Silvern och Böja. Herregud. What? Pronto suicide? What? Hur fan kan han ta suicide när jag som inte vill? Han kommer inte över där. Det var han verkligen du. Jävla Kevlar 3 gris. Ja. Nuff nuff. Aj. Gölden är southwest, inne bland byggnaderna. Okay. Var det han? Ja, det var det. Var står den där uppe? Ja, där inne. Take that. What? Han Kevlar snubben är taggad. Vart är han då? Han är uppe på taket där bakom en vikare. Vad fan är det för? He died. Nej! Vi kan också in där bland byggnaderna. Ja. Holy cow! Jag är död. Oh jösses, vad dålig med dig nu. Det är en mobil med high magnification scope. Om ni skyddar den, det tog upp på taket igen, eller bro. Mobilen är precis ovanför, affe. Jag får klättra över det här sakriet, eller? Han var precis på mig. Åh, så kommer Tommy kan. Det är ingen bra känsla. LOL, fick jag 85 med assist på han? Ja. LOL. Jag tror jag går ner igen. Nej! Jag hann inte. Och så tar jag en scout på mig. Ja, men så tar de den. Åh! Alltså, man... Alltså, nej. Vadå att jag spånar min bil? För inte... Ja. Har någon som hämtar mer bilar? Åk till... Om man skojar du eller?
Där, så sa inte vart han var. Så får du ut genom, in genom den andra rutan. Nej, jag får ut genom samma, men jag sköt sönder andra. Two different things. Booyah! Han är älskad till honom du, med mina. Now he's dead. Affe blev skjuten han. Vart ifrån? Jag blev skjuten ifrån typ parkeringshuset. Typ parkeringshuset? Ja, man står nedanför. Det är en änd fast där uppe nu. Men han hade scout just. Bang. Alltså om någon kommer du vinna av att jag tägar dem och du skjuter ihjäl dem. Ja, det är mitt fel att du inte kan skjuta runt här. Hacker. Det är lika bra att ta ammo då. Kom hit om du vill ha. Åh. Ja, men skojar du? Wow! Kommer från alla håll där. Helt plötsligt. Är det någon hos dig, Jaffe? Nej, men det är någon som skjuter på mig. Han stod där. Tjädra vad långt han sprang. Så kul att jag inte kan träffa honom där. Och så hinner jag inte ladda upp den helt. Jag har bara fått den börja ladda så jag kan dra iväg till Osmans skott igen. Dra iväg till Osmans skott igen. Nej, runt hörnet där Jukke. Kolla andra gången, nu springer den här inne. Borde komma hos dig. Teamkillar med den här explosionen? Ja. Parkeringshuset också. Nej, det är på väg upp. Och jag fick det. Vart var... Jävlar tre grisar där uppe. Ja, det. Var han då? Han har Sardus där uppe, så vill inte. Fast han, ja, har RSA. Han har RSA också. Han har skjuta ont vapen. Jag kan inte se han.
Man, din jävla killstealer! Jag drog iväg ett skott för jag tänkte att jag kunde tagga han. Jag visste inte någonstans vart han var. Jag visste att han hade kevlar, jag tänkte kanske jag kan skjuta och tagga så får du lättare att döda han. Oh, that lag! Precis när jag ska skjuta sista kuttet. Boom! Så dör han. Jag visste inte att du hade skjutit på han. Gör du inte ens att skjuta? Eller men jag hade skjutit på han. Hur mycket assist fick du då? 6. Men! Men då stod jag härifrån och sköt. Det är aslångt dit. Hoppas ingen skjuter upp bronsen. Det var ingen som gjorde det. Det är en där uppe nu. Kom mot Icar. Nu har jag flyttat min... Oh! Här nere är kevlargrisen. Han blev inte taggad. Inte den granaten. Jag har inget ammo. Han är vid staketet på andra sidan där. Nej då. Spring bakom, bakom David. Whoop! Aj, aj, aj. 85 jag sist igen. Aj, jag tror den där bromsen täger faktiskt. Vart är han? Nej. Är han norr på gatan här eller? Nej, han är west. Det är bra man kan träffa också. Brukar vara ful. Vad säger ni? Det här är konstigt. Tade jag ner någonting än? Oh! Moget? Vadå moge? Oskar... Vi hade lite boost, hände det? Ja, det är visst. Nej, inte när jag sköt. Jo. Nej. Det var bara du som upptäckte det lite sent. Och så spånade du bilen till här borta istället. Om vi är närmare. Jo. Oskar, uppstragen. Mm. Varför har han cool när jag kan ta extend mag? Varför inte ha heavy barrel? Extend mag med zoom. Räcker inte med 100 skott, eller måste du ha 140 skott alltså? Ja. Hoppa upp, nej. Hör du när jag dör här? Jag var inte här. Sluta ljug, du dog inte. Varför kör du mot PKL? För Osmo är 8 gånger bättre. Bara 8. Men jag tycker det är enough för att köra med den. Nej. Den är väl om att ladda upp. Den har 4 skott. Jag tycker mer att den har 16 skott. I varje mag. 16 är varje mag. Man. Där uppe. Aj, han träffar ju någon bra. De borde vara ganska tägade. Borde. What? Varför träffar inte jag mer? OPG to the face. Jag fick. Jag sist fick jag av han. 73. Jag har ingen aning var showen. Spring runt andra vägen. Hej. Jag har så sminger mig på taket. Han är på andra sidan. Han tar
På andra sidan Oskar. Ja. Han skadade ingenting där. Undan domme här uppe. Va? Hoppa fram. Ja, så är där uppe. '85 och '81 jag sist. Ja, förlåt att jag hjälper till att ta ut dem då. Nej, men det var bara det. Den sista kunde jag faktiskt döda själv. Du sa inte hur mycket du hade taggat honom. 85. Det sa du inte. Jo. Varför är alltid det här så här ett segdropp? Där borta är en. Bara att du spånar din bil så inte jag kan spåna min bil. Men, hopp på eller vad? OPG är inte så värdelös att stå på taket med. Ja. Beror på om man kan skjuta lite så här snett uppåt framåt så skadar man sig själv. Ja, det är inte det man ska göra med OPG, eller hur? Tror du med i den dörren? Flytta på det. Nej, jag tar H, jag byter vapen. Oj! Hur gör en stor hitbox åt den här jävla skiten eller? Han är taggad. Jädra vackert om man parkerar sin spårbil. Ja, jag ville få ut den moskan och jag får ut den eller? Ja. Jag kan spåna in på F. Var det så? Mm. Ingen aning. Jag ser liksom bara att få den på G där någonstans. Det är nu man ska ha remote detonator. Aj, han har blivit PMG. Han är taggad. Lite. Ungefär 85 jag sist. Igen. Men se till att döda dem då istället för att göra assist. Cooling-jacket och bent-oiler. Nej! Ja, jag har ingen ammolåda så jag kan inte byta vapen. Jag tar fram den jävla flären. Ege, kom inte. Nej, skit i det. Nej. Men de har spånat igen. De tar F. Här är en. Jag vet inte vart han landade ut vägen. Dör då, tack. Är han där eller? Jag vet inte, men håll den dörren bara. Nej, jag kollar den här ingången. Här är han. Vart går han? Hänger in igen. Ser han?
Han är i cirkeln och springer ut där jag stod. Och då G också. Han är där nere. What? Han är täger. Han måste vara täger då. Alltså seriöst? What? Han sprang tillbaka och in i granaten. Nej! Fan! Alltså vad var det med den PMG'n eller? Var ro eller? Han träffade ju en jävla gud. Nå. Jo, det gjorde han. Ja, jag tar G så försöker du typ sneaka upp på någon. Varför vek han inte benen där eller? Jag springer och tar F nu. Han är nere där bak. Han kommer bakom dig. Där ja, du sprang jag vill in. Bara göra neutral. Så.